Det var skittrevligt, verkligen. Det var bra frågor och ja, jag kände mig... Man fick svara på saker som man kanske inte har fått svara på tidigare. Och TV-fabriken är tillbaka i Malmö. Här finns jag med han som har svensk mästerskap i svensk reklamfilm, får man väl säga. ICA-Ulf. Det kan man väl säga, att jag är väl den som har figurerat mest i reklamfilmer i Sverige genom tiden. Ja, men nästan 20 år. Det är otroligt länge. Galet. Ja. Helt galet. Och det har vi pratat om i TV-fabriken den här veckan. Hur du står ut, helt enkelt. Exakt, hur jag står ut. Hur kan du stå ut med det här? Och vad han gör av ICA-miljonerna. Och lite så här, har du varit lite hintat om vad du ska göra i framtiden? Något mycket kreativt. Jag vill skapa saker, fast som sagt, jag har en grej på gång som jag håller på med. TV-fabriken från Malmö med Paul Tilly finns ute nu på Spotify, Acast och iTunes.